Det är lite bättre glid. Ja, det fick Smirnoff göra när han låg efter Daly tidigare ute på banan. Så att ser väl ut att vara ganska jämbördiga skidor. Och det är lovande för Smirnoff som tidigare lopp haft lite sämre skidor än vad norrmännen haft. Så ser vi här bakom Ulvang och där bakom honom. Det ser ni inte i bilden, men vi kommer strax att få se det. Att italienaren är ungefär 80 meter efter Vegard Ulvang i spåret. Samtidigt är italienaren 50 meter före Sture Sivertsen. Och han närmar sig här nu alltså denne Silvio Fauner som vi vet har en kanonspurt att ta fram om det behövs. Ska se i tid hur långt italienaren är efter Ulvang. Det skiljer inte mer än 6 sekunder mellan dem just nu. Och Sivertsen tappar mer och mer mark. Och så ser vi då gänget med Mogren, de två italienarna. Där finns också Jochen Behle, de ser ni nu i bild. Och en av norrmännen är det väl Langli förstås då, va? Det här gänget om 5 åkare. Där nummer 9 nu, Albarello är i täten före Vanzetta. Och Mogren på tredje plats, Langli på fjärde och tysken på femte. De är här 45 sekunder efter Vegard Ulvang. Och de är då 37 efter Fauner. Det är utgångsläget. De ska på 7,5 kilometer ta igen ungefär 40 sekunder för att ha en chans att blanda sig i striden om bronsmedaljen. Och det låter ju väldigt mycket det. Nu är Daly uppe och drar i alla fall. Men Smirnoff har fått lite hjälp. På väg upp emot passering. Första kilometer på andra varvet. Med Björn Daly i täten. Smirnoff verkar ju pigg. Ja, jag tror att det här ändå kommer att luta åt en spurtduell. Två urstarka, skickliga skidåkare. Ska någon lyckas skaka av den andra, jag undrar det. Och så har vi då den intressanta striden där bakom. Om Fauner har tagit in ytterligare på Vegard Ulvang. Fauner satsar nog på att komma ifatt Ulvang här. Han var ju då bara 6 sekunder efter varvningen här i 7,5 kilometer. Daly. Och Smirnoff. Ska vi se om vi i den här bilden kan skymta Vegard Ulvang. Om vi kan skymta Silvio Fauner. Nu kör han. Nu kör han rätt tufft. Det. Ja, det är långsluttande parti. Det går upp för i 2 kilometer ungefär. Och Fauner är i kapp Ulvangen. Mycket riktigt, här är han i kapp. Nu kommer han väl förmodligen att ligga lite bakom Ulvang här ett tag. Försöka dra nytta av den hjälpen det innebär att ligga bakom en annan åkare. Försöka vila upp sig lite. De här har nu förstås gett upp kampen om att göra någonting åt guld och silvermedaljerna. Utan det är bronsmedaljen det är fight om just nu. Så har vi en trött Sivertsen där bakom då, som har släppt ytterligare några meter. Sivertsen var 7 sekunder efter Fauner vid varvningen. Och här nere ser ni då att det kommer här är de andra. Jag var rätt att Mogren hade halkat efter. Men det hade han inte. Den där kvintetten har spruckit i 2 delar. Det såg ut att vara Vanzetta och Mogren. Här kommer Vanzetta och här och kommer Langli. Som har ryckt ifrån Albarello och Behle. Ja. De är 1,07 efter och de var lika mycket efter vid varvningen 7,5 kilometer. Så de åker jämt med Smirnoff och Daly. Så kommer resten utav åkarna här nere. Ser vi också Christer Sörgård, norrmannen. Han kommer först där, ja. Nummer 13 är Kiriljov. Sen har vi Jari Isometsen och Lasse Håland. Majbäck ligger här nere. Han har tappat mark ytterligare. Han är ett par hundra meter efter Håland i det här läget. Håland som håller på att åka till sig en
plats i stafettlaget här med ett fint lopp. Med ett kanonlopp så är Holland med största sannolikhet in i det svenska stafettlaget, ja. Men frågan är hur det ska gå med Majbäck och hans aktier i stafetten med tanke på att han inte har visat någon jätteform, jättekapacitet tidigare. Och här faller allt mer. Jag tror ändå att han är en man för någon av de klassiska sträckorna, men det får vi väl se. Det får vi se. Det är, ska vi säga att det är tre man som fightas om två klassiska sträckor. Niklas Jonsson, Christer Majbäck och Jan Ottosson. Ja. Och det är väl Ottosson är de flestas tips på startsträckan. Fortfarande så är de två ihop nu, och nu är det Smirnoff som är uppe och drar. Det är en underbar bild tycker jag, det här med björkdunnen i bakgrunden. Solen som glittrar igenom och två skidåkare i världsklass i förgrunden. Vi ska ta och knäppa en klocka sen på avståndet mellan Ulvang och Fauner och de bakomvarande. Om det är så att Vanzetta har höjt temperaturen, höjt tempot något och försöker göra något. Nu är Fauner uppe och drar här igen. Fauner före Ulvang. De tappar mer och mer mark på Smirnoff och Deli. De bryr sig inte om de där två är framme längre utan får koncentrera sig på kampen om bronsmedaljen. Vi ser själva, 40 sekunder är de två efter nu. Men hur långt bakom de här två är Vanzetta och Mogren? Fauner har ju tappat 10 sekunder där på Smirnoff och Deli trots att han låg till fatt Ulvang från varvningen. Här nere kommer Vanzetta och här kommer Mogren i första hand. De var alltså 1.07 efter täten i varvningen. Vi ska se här, strax 30 sekunder är de från bronsfighten just nu. 31 sekunder är det här gänget efter Fauner och Ulvang. De går ju lite snabbare än vad Fauner och Ulvang gör just nu, men det är väl inte tillräckligt för att de ska... Uppe vid 10 km ska det finnas skidåkare hos Gunde. Ja, det finns det. Jag står vid 10 km alldeles under hopptornet här och Vladimir Smirnoff drar återigen oförtrutet vidare före Björn Deli 2 meter bakom. Det går fort, det går fort. Björn Deli ser fortfarande fräsch ut och det här kan bli spännande, spännande. Jag tycker dock Smirnoff drar lite väl mycket åt Björn Deli i det här läget. Han ligger mest bakom och vilar sig och spar på sina krafter. Och Vladimir drar hela tiden oförtrutet vidare och slösar tycker jag. Nu försöker han släppa förbi Björn Deli, men Björn Deli bara väntar. Nu åker de i bredd. De står nästan stilla upp under hopptornen här nere i kameran. Om du varit i det här läget, Gunde, vad hade du gjort då? Jag hade stannat. De har ju gått om tid på sig. De här nere här, de är 40 sekunder efter. Jag ska stanna och vänta på dem i värsta fall. Jag skulle inte dra ett steg i det här läget. Nu är det Deli som är upp och drar. 46-47 sekunder efter det. Vegard Ulvang och Fauner ligger bakom Vegard. Och de är tillsammans 47 sekunder efter. Jag är rädd att Vegard får problem att klara av Fauner. Han ligger också och vilar bakom där nu. Ja, Fauner har ju en enorm sportkapacitet. Ja, visst har han det. Nu ser jag Torgny Mogren också. Han ligger och vilar sig bakom Giorgio Vanzetta i Italien. Men han har även då Terje Langli bakom sig. Där har Sture Sivertsen släppt ytterligare. Men de är 1.16 efter. Det är bra, Molle! Häng i nu! Täpp till luckan där nu! Häng i nu! Ja, här kommer en trött Sture Sivertsen. 1.28 efter. Arbarello 1.31 efter. Och en ännu tröttare Jochen Biele 1.35 efter. Oj! Okej, Gunnar. Nu ska vi se. Inrikta oss på att få se de här tätgubbarna på vallen här nere om en liten stund. Då är det ju så att Mogren och Vanzetta tar in ytterligare några sekunder då på Ulvang och Fauner. De har tagit in 3 sekunder på den här biten då från förra kontrollen till Gunde. Men det är ju lite för långt efter. Det är 29 sekunder efter alltså. Det är några sekunder för mycket, tror jag. Tänk om du kunde tro fel någon gång. Jaha, det är det som drar i täten. I utförsörningen nu med Smirnoff på andra plats.
Det verkar inte som någon av de här kan rycka ifrån den andra, utan det drar ihop sig till en